första gången jag satte min fot på Norstedts var 1959, där jag kom med ett manus och blev refuserad två gånger. Två och en halv gång. Till slut så tog förläggaren, som var Lasse Bergström, hand om manuskriptet och sa att du får debutera med det här. Och det var en liten söt, ganska ointressant roman som heter Kristallögat. Sen dess har jag varit på Norstedts hela mitt liv och alla mina böcker har kommit på Norstedts. Vi hade ju via vår agent skickat vårt, vad ska man säga, material, första material till fyra förlag och skulle träffa fyra förlag för att prata om det som var intresserade. Och när vi gick ut därifrån så sa vi, varför ska vi träffa de andra tre? Jag tycker att det är ett förlag som är precis lagom stort. Man kommer inte bort, men det är heller inte sådär så att det känns ödsligt. Men vi har väldigt trevligt. Det är mysigt, man lär känna alla. Jag tycker väldigt mycket om det. Men ett förlag är ju mycket dess människor, tänker jag. Norstedts har full koll på media, på press, på när man ska synas här och var. Och det känns som att de är oerhört, har väldigt mycket nätverk som är förmodligen ja, användbara när man ska sälja böcker. Svenska förlagsbranschen är inte, precis som övriga länders förlagsbransch, en naturligt säker miljö. Det här är en krisbransch på många olika sätt. Att i det läget kunna befinna sig i en situation där man vet att man kan lägga fram en idé som blir seriöst diskuterad och att därefter kunna veta att det här blir en bok som kommer att bli förbaskat snygg när den är färdig. Det känns bra och det kan inte alla författare säga. Jag kan det. Jag har varit nu på Norstedts sedan 1998. Jag har faktiskt varit trogen Norstedts. Det blir ju en lite familjekänsla måste man säga. Det är en ganska platt organisation i ordets goda bemärkelse. Att det känns inte speciellt hierarkiskt. Det är kul att komma upp på Norstedts. Man känner nästan alla som jobbar där. Och det är också väldigt bra förläggare. De satsar och är väldigt noggranna med det arbete de gör. Man får hjälp och stöd som vi alla författare behöver. Särskilt som det är ett sånt ensamt yrke. Man sitter där själv med sin text och man liksom har ingen aning om var man är på väg eller så. Och då är förläggaren en oerhört viktig person. För att det är som ett vittne. Man tänker så här, vad håller jag på med? Och min förläggare Eva Judin, hon kan säga det. Alltså det värsta man vill ha det är en feg liten redaktör som inte vågar komma med kritik. Och jag har haft sådana. Men när man då får en sån här person som inte har någon respekt, en hälsosam brist på respekt för författaren, då måste man jobba mer och då blir produkten bättre. En grej som är väldigt bra är att vår redaktör Peter Karlsson, han hade olikfärgade strumpor vid första mötet. Ja, precis. Det kändes det sådär kanon alltså. Här vill vi vara. Det är lite småfint, lite kungligt över det. Men inte så mycket. Och väldigt trevliga människor som jobbar där. Det är lite familjekänsla. Så jag har alltid varit där och kommer att förbli tills jag viker hädan.